Planeterna och stjärnorna hamnar hela tiden längre och längre ifrån varandra. Och det är samma sak med oss människor. Trots all teknik, alla sociala medier, Twitter, YouTube och Facebook, så blir avstånden större. Ensamheten påtagligare. Men musiken finns kvar och binder oss samman igen. Du blev sviken, du blev förbisedd och lämnad. Du räckte inte till, du var inte ämnad. För just det där med när allt kommer omkring. Där finns ingenting, ingenting. Du lever nu, du lever nu, du lever nu och inte sen. Du måste öppna ögonen. Du lever här i litet tal, men sen så kommer det en dag när allt det där du skulle göra är alldeles för sent. När alla chanserna är borta och allting sopas rent. Du lever nu. Exakt vad du ska tycka. Tidningarna skriver om hur du ska hitta lycka. Men du är ingen människa, du är en konsument, ett köpsegment. Klockan tickar, timmar blir till dagar. Du är ett villebråd, ett djur som alla jagar. Du måste kämpa mot, du måste bli resistent. Sen så kommer det en dag när allt det där du skulle göra är alldeles speciellt.